Ja, var är du? Var är du? Är du i vatten? Vem har spånat av vatten här? Okej, här. Fixa ju finna ett fisk. Du måste tända så att hela Mari! Hej! Kan vi få popcorn eller någonting? Det är okej. Vi har väl popcorn? Jag vill ta lite mer facklor. Nej, jag vill ta en mörkerseende brygd. Och nu vet du det. Överlevnad. Är du under vatten? Ja, det är jag. Emil fiskar. Alla ser du inte att han fiskar? Vad fiskar? Vi är i ett litet vattenrum. Emil! Nej, men Emil! Du fiskade mig! Ja, förlåt. Du får inte fiska mig. Det vill jag inte. Åh, nej. Åh, Dosti, du såg ut som Darth Vader. Ja, du är Darth Vader. Du är Darth Vader med ett rött diamantsvärd. Och jag är också trött. Hej, Emil. Ja, det är ditt egna mod, Emil. Ja, det... Nej, ja, det är inte mitt egna. Det är en zombie-apokalypse-mod, men man kan lägga in extra saker. Ja, det... Jag la in... Jag målade om mig, vad heter det? Det är diamantsvärd så att det blir ett rött. Ja, ah, och det är jag. Visst. Eller ja, det är mitt röda. Det röda diamantet. Hur ska du komma ut härifrån? Jag teleporterar mig bort. Ska du? Nej, vi är väl fast här. Jag dog. Nej, vänta. Teleportera mig inte än. Va? Så. Nu teleporterar mig. Vart? Så bra, jag har med mig sängar. Emil, hur kom vi ut härifrån? Genom ett hål. Ah, jag ser ingenting. Tryck på den här sängen. Aj. Kan du trycka på den här sängen? Okej. Okay. Det blir vår spånplats om vi... Snäll, jag behöver gå upp. Så vi kan bara sova på natten. Okej. Någonstans finns ett hål ut, men vi ska ta oss upp på toppen av den här för att få en överblick över den här delen av världen. Ja, det finns ett hål. Nej, men jag har gjort ett hål i väggen. Jag kan inte. Nej. Emil, jag vill slänga lite. Herregud. Alla husen är förstörda. För att det är zombies apokalyps. Mer med mina dumma saker. Onödiga saker ska gå ner. Ull går ner. Rutterkött går ner. Jag hittade något konstigt här uppe. Eller nej. Späv kan gå ner. Världen tar slut åt ena hållet. Va? Nej, världen tar inte slut, Emil. Okay. Du kan inte se så långt. Den moddade världen. Nej, den tar inte. Men det är normal värld. Ja. Har du inte sett det? Jo, men vart ska vi åka nu då? Vet inte, vi kanske ska åka ut. Eller nej, jag vill försöka. Hur ska vi ta oss ner härifrån? Okej, där ser en zombiehund där nere. Okej, vänta. Jag flyger iväg. Okej, du flyger i världen med en elitra på överlevnad. Nej! Åh nej, jag är fast. Ja, nu är jag här inne. Nu ska jag komma ut härifrån. Utan en elitra.
som du har. Jag kan diamanta ner, ner, ner. Så. Åh, det där var mycket liv. Men du borde vänta lite innan du har gjort det. Jag kan göra en parkour på det. Nej, nej, nej! Jag vet att man... Jag vet hur man kommer ut härifrån. Jag måste hacka bättre så jag kan landa i vattnet. Motorcykeln! Varför ska jag få jacka upp i mig? Ta med sängarna tillbaka. Av med allt det där skitet. Ja, eldpilbågen. Eldpistolen. Var är du? Teleportera. Eller svar del 2. Hej, please. Varför står du upp och spelar? Är det här då? Är det hej, Mari! Du får inte snälla igen. Mari! Hej, Mari! Får Mari komma upp hit? Jag hittade en massa elitror. Nej, jag tar den. Du kan få en elitror nu. Nej, jag vill inte lämna min eldpilbåge. Nej! Och nu kan jag lämna alla mina dumma, onödiga, rän onödigt, gör det. Fiskelina 1. Vill du ha en tjonta din fiskegrej? Ja, men vill du tjonta din fiskegrej? Jamil! Kom in hit! Vill du tjonta ditt fiskespö? Jamil, kom hit, fiskeboken. Jamil, lägg ditt fiskespö. Jamil, ta fiskeboken. Så du kan veta det sånta ditt fiskespö. Jamil. Jag håller på. Ta full. Ge mig ditt fiskespö så kan jag... Sluta, ge mig ditt fiskespö så kan jag... Nej, jag har också bete. Nej. Det funkade inte. Men det fungerar. Nej, jag måste men ge mig! Hur mycket levlar har du? Jag har 4. Nej, det behövs 6 levlar. Okej, men varför jag har 4? Det är för att jag dör hela tiden. Vi har inte byggt en farm. Vänta, vi ska utforska det här huset. Jag tror det är kapabelt till att bli vår nya spån. Jag är liksom att lämna spelet. Den har som vill döda mig, för jag är fast. Så nu. Ingenting. Okej,
jag vill ha lämna spelet. Nej, gå in på... Okej, jag behöver gå ut.